världens härskare. Det här är Oden. Odens äldsta son heter Thor. Nu kommer Thor. Hej pappa. Hej min son. Thor bor med sin fru Siv och sin familj i borgen Birskriner som har 540 rum. Thor har en fruktansvärd hammare. Thor blir dragen av sina getabockar i en vagn. Thor kan slå ihjäl många getar med sin hammare. Au! Thor har även en stilkebälte som kan slå ihjäl många getar. Au!